Hur ska vi kunna åstadkomma mindre klimatpåverkan från lantbruket med hjälp av ekonomiska styrmedel? Ja, vi kan ju börja med att titta här på de svenska nationella utsläppen av växthusgaser. För när jag pratar idag, då gör jag det i första hand med ett nationellt perspektiv. När vi tittar, där är det som att det har blivit något fel i filen som har gått över. Och det var ju synd, för den ser inte likadan ut som när jag skickade den. Du började den med Mac och trodde att det skulle fungera, eller? Nej, du. Det var inte det? Nej. Kan du rita och berätta? Precis. Jag kan ju lätt berätta. Jag kommer ihåg de siffrorna. Det vi ser till vänster är fördelningen av utsläpp mellan jordbrukssektorn och övriga sektorer. Och den stora biten där, det är de övriga sektorerna, det är framförallt fossilbränsleanvändning. Så jordbruket står för 13% av utsläppen i Sverige ungefär. Och till höger har vi ett litet utdrag där också klistermärkena har försvunnit. Men utdraget visar att huvuddelen av jordbrukets utsläpp kommer dels ifrån markanvändning, dels ifrån djurhållning. Hur ska man tänka kring det här då? Om nu jordbrukets utsläpp är 13% av de totala, ska då också jordbruket stå för 13% av utsläppsminskningarna? Vi har ju väldigt krävande reduktionsmål när det gäller klimatgaserna. Ja, det är ju inte helt självklart att jordbruket ska stå för just 13%. Och som ekonom, då brukar man tänka så här att vi ska vidta de åtgärder där vi får mest miljöeffekt per krona. Så då är ju frågan om vi får mer miljöeffekt per krona genom att lägga pengarna på åtgärder i jordbruket än på att lägga dem på minskning av fossilbränsle, eller om det är tvärtom. Där var allt med. Jag är glad för det. Då kan vi fundera på hur det ser ut idag. Här har vi i Sverige, vi har ju klimatrelaterade miljöskatter. Vi har en koldioxidskatt. Så när det gäller hushållets konsumtion av fossila bränslen, där betalar hushållen 140 öre per kilo koldioxidekvivalent. Och det betalar hushållen oavsett om de bor på landsbygden eller i stan, och oavsett om de är höginkomsttagare eller låginkomsttagare. Alla betalar samma pris per kilo utsläpp. Då kan vi ju jämföra det med de miljöskatter vi har inom jordbruket som är klimatrelaterade, det vill säga inga. Den skatt vi betalar på växthusgaser från markanvändning och djurhållning, den är noll. Ja, då kan man ju börja fundera på om den här situationen är lämplig. Men vad då? Det finns ju andra styrmedel för jordbruket som styr mot minskad klimatpåverkan. Det finns till exempel olika sorters investeringsstöd. Gödselbaserad biogas, förnybar energi, klimatinvesteringar. Är inte de lika bra då? Nej, det är de troligtvis inte. En av anledningarna till det är att stödet per kilo utsläppsminskning varierar mycket mellan stödformerna. Det finns ingen koordination mellan de olika stödformerna så att man får samma stöd per kilo. Och varför är det ett problem? Ja, det betyder ju att för vissa av de här stödformerna så betalar man en hög kostnad per kilo minskad koldioxidekvivalent. Då hade man kunnat använda de pengarna till en billigare åtgärd och få mer miljö för pengarna. Är det så viktigt då att få mycket miljö för pengarna, som ekonomer då tycker? Ja, det finns ju ett skäl till att man brukar resonera så här. Dels är det att om vi kan nå klimatmålet till en låg kostnad, då får vi ju mer pengar över för att nå de andra miljömålen. Eller för att lägga på till exempel skola, vård och omsorg. Så det är ju tanken bakom varför det är bra att ha låga kostnader för åtgärderna.
Sen finns det ett litet problem till med den här typen av stöd. Och det är att för varje stöd som ska betalas ut så måste lantbrukaren skriva en separat ansökan. Och den här ansökan ska granskas av en handläggare på Länsstyrelsen eller möjligtvis Jordbruksverket. Så det blir mycket arbetstid som måste läggas ner på det här, och det bidrar till att dra upp kostnaden för den här typen av åtgärder. Totalt sett. Men som tur är, det här är ju problemet ju väldigt lätt att lösa, åtminstone i teorin. Om vi kunde bortse från att vi har gränser, till exempel, då skulle vi kunna låta alla lantbrukare betala en skatt per kilo växthusgaser som släpps ut. Samma skatt. Och de skulle samtidigt få ett lika stort stöd per kilo växthusgaser som tas upp. Lätt som en plätt. Men det kan ju vara lite svårare i praktiken. Ett skäl är ju att det kan vara ganska svårt att mäta precis hur mycket växthusgaser som släpps ut och tas upp från den enskilda gården. Det är inte lätt. Det skulle behövas väldigt många forskare och forskarassistenter ute som mätte exakt och beräknade hur stora utsläpp det var frågan om. Så det försvårar lite och den här lösningen då. Då får man finna en enklare lösning. Och då tänkte jag nämna några olika alternativ som finns för ekonomiska styrmedel. Och det blir ju inte alla alternativ. Den listan skulle ju kunna bli lång. Men jag vill ändå nämna något om för- och nackdelar med olika ekonomiska styrmedel. Det här idealfallet, det kan vi inte riktigt uppnå. Men man kan tänka sig en förenklad variant där man ändå med hjälp av någon sorts schablon skulle kunna använda sig av den här typen av kombination av skatt och subvention. Och för att det ska bli konkret så skulle det till exempel kunna vara så att man betalar en viss skatt om man har, som för odling av morötter på organiska jordar och en annan för odling av vete på lerjordar. Och sen skulle man då på samma sätt få ett bidrag om man odlade till exempel baljväxter eller liknande som tog upp kol. Jag är lite osäker på om de gör det, men i alla fall när jordbruket tar upp kol. Det här är ju inte helt enkelt heller. Hur populärt är det med skatter? Ett stort problem är ju att det här skulle minska svensk jordbruks konkurrenskraft i förhållande till andra länder. Så det medför ju en risk att jordbruksproduktionen flyttar utomlands. Där man inte har den här regleringen. Så det är en svårighet man möter där. Kan man åtgärda den på något sätt? Ja, möjligtvis kan man ju tänka sig att öronmärka den här skatten man tar upp och återföra den till lantbrukarna. Det är den lösning som är möjlig. Om man vill ha ett sånt här system. Sen kan vi ju tänka oss att vi kör vidare på landsbygdsprogrammets spår och bygger på med fler åtgärder inom landsbygdsprogrammet. Det tror jag är den typ av styrmedel som de flesta uppfattas som lättast genomförbart. Och då kan det vara frågan om att man får ett stöd per hektar för till exempel för åtgärder som minskar utsläppen av växthusgaser. Nackdelen med det här då, det är att man har helt då frånsvurit sig möjligheten att använda skatter. Vi vet att skatter är ett effektivt typ av styrmedel. Men en fördel är till exempel att man kan tänka sig att finna samordningsvinster mellan olika typer av miljömål som påverkas av en och samma åtgärd. Det har vi ganska många sådana. Jag tar med köttskatten därför att den har varit ganska omdiskuterad på senare tid. Man skulle kunna tänka sig att minska jordbrukets klimatpåverkan genom att införa en köttskatt. Den skulle kunna tillämpas både på
svenskt och importerat kött. Så där gör man sig av med en del av det här läckageproblemet, att man diskriminerar inte den svenska köttproduktionen. Det kan emellertid vara rätt svårt att få någon rejäl minskning av klimatutsläppen med köttskatt. Så om vi höjer, om vi lägger på en skatt som motsvarar 30% på priset, det får vi ju säga en ganska duktig skatt, som minskar fortfarande bara konsumtionen och utsläppen med ungefär 10%. Och 10% är ju lite i förhållande till de här klimatmålen som vi har framför oss. Miljömärkning ser många som en positiv möjlighet. Ofta är ju miljömärkningen i den formen att den informerar om att en vara är bättre från klimatsynpunkt än en annan vara, men säger inte exakt hur mycket bättre. Miljömärkningen ger ju konsumenterna möjlighet att välja och ta ansvar för sina egna beslut. Så det är ju naturligtvis positivt. De studier som finns av miljömärkning visar att om vi har två likadana varor framför oss och den ena är miljömärkt, så ökar konsumtionen av den här miljömärkta varan med någonstans i storleksordningen 0-10%. Så det är inga gigantiska effekter man får genom det här systemet. De flesta miljömärkningssystemen är också riggade så att det handlar om att byta en konventionell morot mot en klimatvänlig morot. Om jag säger så, för att förenkla lite. Så att den får ju inte den här effekten som en köttskatt får, som kan leda till ett skift mellan olika varugrupper. Så hur vi än vänder oss så har alla styrmedel för- och nackdelar. Och till syvende och sist så är det ändå politikerna som måste avgöra vilken typ av styrmedel som genomförs. Och det har också att göra med vad man kan få stöd för. Ett brett stöd för. Så om man vill nå klimatmålen till lägsta kostnad, vilket ju kan verka rimligt, så bör man ha som tumregel att sikta mot att rikta styrmedlen så nära själva utsläppen som möjligt. Där får de en bättre styreffekt. Ju längre bort man kommer från utsläppen med styrmedlen, desto dyrare blir det, därför att det blir mer diffus styrning. Möjligheten att införa mer generella styrmedel, alltså styrmedel som samtidigt innefattar många olika verksamheter och inte bara riktade mot en enda specifik åtgärd, de bör undersökas så långt som möjligt. Ju fler typer av åtgärder man får med, desto bättre. Och man bör absolut jämföra för- och nackdelar med olika styrmedel innan man väljer vilket som ska genomföras. Det finns inget som styrmedel som bara medför win-win-lösningar. Tack, Katarina.